Nej, men hejsan. Nu ska vi ta och kika på saker att tänka på vad det gäller komprimering av video på en webbsida. När vi använder någon form av media på webben är det viktigt naturligtvis att det vi lägger på webbsidan <hör> har den oftast i alla fall en låg filstorlek och kan laddas snabbt och trevligt. Naturligtvis beror det sig på vad syftet är med sidan. Om syftet är att ha en liten <hör> bakgrundsfilm som snurrar så kanske vi kan tänka oss en ganska låg kvalitet och om vi istället vill bygga nästa generationens videosrömtjänst så är det kanske desto viktigare att ha en högre kvalitet, men i vilket fall så är det någorlunda samma tekniker som vi använder oss av. Så vi kan väl kika lite grann på vad man ska tänka på där. Varje gång som du placerar någon form av media på en webbsida så är det alltid en kompromiss du håller på med. Kompromissen är som vanligt mellan hur många kilobyte vi har och hur eh, mycket kvalitet som vi har. Eh, att komprimera och att göra videofiler på ett smart sätt är precis på samma sätt som för ljudfiler och för eh, bildfiler. Fast eh, vad det gäller videofiler så är det absolut viktigt att det blir bra. Anledningen till att det är så pass viktigt med just videofiler är att eh, i videofallet så kombinerar vi de här två stora drakarna. Vi har troligen ett ljudspår som vi behöver tänka till vad det gäller ljudkodeckar och vi har ett videospår, det vill säga en lång ström av rörliga bilder som vi behöver tänka på att se till att hålla kvaliteten på strömmen av bilder på en bra Nivå. Det är väl kanske framförallt två stycken saker som vi behöver kika på. Bitrate och upplösning helt enkelt. Bitraten kan vi minska för att få en mindre filstorlek. Det som då händer är att vi får en kvalitets förlorning. Vi, vi förlorar kvalitet när vi sänker bitraten. Bitraten handlar ju i hög utsträckning om hur ofta vill vi beskriva ljudet och videon som presenteras på skärmen. Ju mindre ofta, alltså sällan, ju Just, ju mer sällan som vi beskriver vad man hör och ser, desto kortare tid tar det så att säga att förklara det. Och ju oftare som vi förklarar vad vi hör och ser, ja, desto längre tid tar det ju att göra det hela. Så bitwritern är en stor faktor vad det gäller det hela. Men det finns ju fler. Eh, vad det gäller video så är naturligtvis upplösningen väldigt, väldigt viktig. Ju högre upplösning vi har desto fler pixlar finns det att beskriva för att berätta vilken bild man ser på skärmen. Och ju fler pixlar vi använder för att beskriva desto högre kvalitet får vi. Och om vi har färre antal pixlar så blir det ju en lägre kvalitet men det går fortare. Så hela tiden har vi den här kompromissen att jobba med. När det gäller webben så finns det en ganska stor variation av videokoddeckar som vi kan tänkas använda oss av. Jag kan väl ta och nämna lite grann om de vanligaste i alla fall. MP4 som använder h 264 k för att göra det hela är väldigt, väldigt utbredd. Det är den absolut vanligaste komprimeraren som vi använder oss av idag. Kompabiliteten är fantastisk, komprimeringsgraden hög, kvaliteten är ganska så bra också. Det är nog den absolut vanligaste varianten av video som vi ser på webben idag. Den är kodad med MP4. Alternativen är exempelvis WebM eller VP9-kodecken som används för det där. vp 9 kodecken har också mycket hög komprimeringsgrad och väldigt bra kvalitet. WebM är en öppen standard och det kan vara bra att veta att WebM-formatet är det formatet som vi helst använder oss av som webbläsare om vi heter Chrome och Firefox och många andra. Andra videoformat är eh, OGG, OGG är en helt öppen källkodslösning, den är gratis, licensfri och så vidare och så vidare. Eh Flashvideo eller FLV-formatet är historiskt sett någonting som var väldigt väl använt. Idag ser vi inte mycket av flashvideos på nätet. Och eh, slutligen så har vi då MPEG Dash som är då ett videoformat som är gjort och anpassat för att streamas helt enkelt. Vilket av alla dessa videoformat man väljer att använda sig av beror sig ju på en hel del olika faktorer. Exempelvis hur kompatibelt ska det vara med olika saker. Vad har vi för krav på bandbredd. Vilken användarupplevelse är vi ute efter och så vidare och så vidare. Även vad det gäller eh, video så finns det någonting som handlar om adaptiv streaming. Tekniken är exakt de samma som vi använder oss av inom ljud. Så oavsett om det är ljud eller video som vi använder oss av så finns det två stycken olika stora kategorier av eh, streamingvarianter som vi kan använda oss av. Vi har HLS eller HTTP livestreaming som delar upp videon i segment och anpassar kvaliteten på varje unikt segment efter nätverksförhållandena som råder för tillfället. Den andra tekniken, DASH eller Dynamic Adaptive Streaming over HTTPS ser till att ungefär på samma sätt anpassa kvaliteten efter den det är nätverksförhållanden som råder för tillfället. Eh, där ser lite, lite bättre på att eh, hantera den olika olika enheterna som man kan se video på också visserligen. Sådär. En endast eh, liten kort detalj till. Vad det gäller eh, video och eh, även ljud så vill man ju gärna använda sig av någonting som kallas för Lazy Loading. Lazy Loading han handlar om att eh, det är ett attribut som vi kan lägga på en bild i eh, HTML, och det den gör helt enkelt är att den tar och ser till att ladda in vissa element lite senare i tid än andra element. Vi skulle också gärna kunna använda Lazy Loading även på ljud och videos men det går inte. Lazy Loading är ett attribut som bara finns på bilder. Men med det sagt så kan man med hjälp av lite javascriptande faktiskt implementera en som synes fullt fungerande variant av Lazy Loading som fungerar både på ljudströmmar och på videoströmmar. Så med lite JavaScriptande så är det alltså inte bara just bilder som vi kan Lazy loada. Så det där var en liten eh, ingång till hur det funkar med videokodning på webben och saker som är eh, viktiga att tänka på när det gäller videokodning. Eh, som vanligt så är det viktigt att ha en hum om själv av vilken kvalitetsnivå som vi kan acceptera och hela tiden använda oss av den att vi använder så låg kvalitetsnivå som eh, syftet helt enkelt kräver. Om vi exempelvis har en liten bakgrundsvideoloop som snurrar runt så kanske vi inte behöver ha så vansinnigt hög kvalitet på den. Faktum är att om vi har en sån del så tillför ju den för det mesta inget till webbsidan utöver en känsla så att säga. Den här kan vi komprimera ner en hel del. Tvärtom om vi har en bild, en logotyp eller liknande som är i blickfånget då är det troligen den som ska få ganska hög kvalitet eftersom den tillför något till innehållet på sidan. Så där. nu tar vi lite kik på hur det funkar på riktigt med dessa videotekniker tycker jag. Så vi ses snart.